Vänner, aktivister, familjemedlemmar som just nu står på vårt älskade Sergels torg med en klump i magen, med en fruktan i kroppen och med en vrede som går från tå till huvud. Detta är en vidrig tid att behöva leva i. Detta är en avskyvärd tid att behöva se hur historien skrivs med blod endast ett antal mil ifrån denna plats där vi står just nu. Det är en avskyvärd tid och vi har alla ett ansvar att höja våra röster här och nu. Vi ska vara glada över att officiella företrädare står på denna lilla plats ikväll och berättar om de diplomatiska framsteg som man försöker göra, om de förhandlingar som sker på högre nivåer, om det som händer långt ovanför våra huvuden. Men vi som medborgare, vi som oroliga familjemedlemmar, som kanske saknar någon som inte svarade i telefon igår kväll. Vi har ett annat ansvar. Det här är Kulturhuset i Stockholm. Ett hus som byggdes för att det skulle ha låga trösklar till medborgarna. Det skulle vara för alla människor, precis som detta torg. Det är min arbetsplats. Kulturhuset Stadsteatern. Just nu så vill jag rikta en hälsning till er alla på Sergels torg från personalen här inne, där många just nu packar för en hjälpkonvoj som kommer att lämna Stockholm imorgon och gå mot Kiev på förmiddagen. Den kommer vara lastad med mat, den kommer vara lastad med blöjor, den kommer vara laddad och lastad med ritblock för barn som just nu sitter i skyddsrum i Kiev, fullständigt panikslagna. Den kommer vara lastad med medicin av olika slag. Den kommer vara lastad för medborgarna, för civilbefolkningen, för de som lider just nu. Just nu, endast ett antal mil bort från denna plats. Vi har blivit ombedda att inte packa barnkläder i starka färger, utan endast packa barnkläder i diskreta färger som inte får barnen att bli upptäckta om de måste fly från ett skyddsrum till ett annat. Detta händer här och nu. Och jag vill uppmana er alla som står här, alla som står här i solidaritet med det ukrainska folket, att sänka sina trösklar, sina inre trösklar, precis som Peter Celsing byggde detta kulturhus. Sänk trösklarna, gör vad du kan, det är nu det är dags. Det finns inga ursäkter för att inte göra någonting. Alla kan göra något och vi måste göra något nu.